snart är brorsans och min nya film färdig. Och sen är det snart jul då. Men så i väntan då på filmen och på jul då, så är det ju kallt och jävligt. Och så har jag tänkt att vi kunde ju tänka tillbaka så lite grann till sommarminnen då. Hej! Och titta vad jag har hittat här då. Det här är ju en sån här naprapatisk fiolhyndare. Och så tittar man här då. Där är det spott från en sån där tibetansk trutmunk som går omkring och skvätter ut sig lite då här och där. Så här. På de här grenarna så brukar det hänga såna där paraplyskodda legoharar som har såna pliriga transvestitögon som tittar åt alla håll. Ja, det är inte undra på dem att de inte ser vad de håller på med när de är uppe där i grenverket. Det är någon som har grävt ett hål här, ser du. Och jag hade ju överstort ordning och reda av överbetyg i skolan på hålforskning. Så att, ja, just det här hålet, det är ju, ser man ju, det är en sån där steppfotad örkeljunga björk där. Som har en kanin på ryggen. Med massor har han. Han har pistagegurka och lysmaskklister i väskan. Och han gått här då och krafsar då. Sen ser man ju här då, det leder spår dit en spok däråt, vet du, så här. För att, jag tror till och med han hade läppsyl och läppglans på sig. De där, ja, då, på 300 meter kan de kasta arsle av en liten spigg, du. Det är sån här krokofantkaraffer, då vet du, som de gillar att gnussa hakar om när de får fästingar i det här. Stubbböser, vet du. Ja, så letar man här och då finns det fästingar, vet du, som luktar kanel. Ja. Är man obildad och inte vet någonting om hur farlig naturen är, då skulle man gått förbi den här gran bara. Sen hade man varit död och, för det här. Det här är ju inte en vanlig sån här skogsgran där. Det här är en sån här mördgran där, ser du. Och ska man ta sig förbi en sån här mördgran utan att den sätter barren i en, ser du. Va? Jaha. Då måste man prata på finska ramser. Det går åt helvete, ser du. Va? Det kan ju jag. Ja. Pylte kyske, pylte pylte, bärte, pärte, hytte, kytte, pyt, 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 pyt. Ha! Ja, så jävla bra det gick. Jag överlevde det där, ja. Fy fan vad jag kan sånt där. Skelettet av en sån där mördgran. Ja, det är väl otur ändå. Det kommer väl någon mördtall kanske. Då sätter tallkottarna igen ändå. Ja, syns ju över lång väg att det är, han är kortskadad. Tills han dog. Vad fan är det som har brytt av alla jävla grenar på den här tallen då? Ja, det är såna där jävla brytbabianer. Nästan inte gör något annat än att bryta sen saker och ting. Jävla sadister. Ja. Mest det passar så går härifrån. Se här, vet du. Den här salladen här då. Det är ju såna här salladsbjörnar, det vet du. De äter ju bara sånt där. De säger bäst det passar så inte kommer en sån jävla. Usch, fy fan då. Lukte skit av dem.